Vad är ett möjligt värde på f av x om x är ett heltal? Så ser jag de här alternativen. Så då rasslar jag lite snabbt igenom åttans multiplikationstabell och chansar först på de positiva talen. Och ser om 8 multiplicerat med någonting och sen adderat med 1 blir något av 15 eller 32. 2 gånger 8 är 16. 16 plus 1 är 17 så det är inte 15. och så sen 4 gånger 8 eller 8 gånger 4 det är 32 plus 1 det är 33 så det är inte 32. Så de här positiva svaren är inte korrekta så det är någon av de här då som blir korrekta. Så då tänker jag då ska jag ha ett negativt värde på x. Då tar vi minus 2. 8 gånger minus 2 det är minus 16. Minus 16 plus 1 det är minus 15 så det är inte det. Alltså kan vi bara helt iskallt ringa in det här a-alternativet eftersom vi har uteslutit alla andra. Men vi kan ju se om det verkligen stämmer och då tar vi 8 och så multiplicerar det med minus 4 8 multiplicerat med minus 4 är minus 32 och sen om jag lägger till 1 så får jag då minus 31 Så det stämmer Så alternativ a är korrekt här.